Välkommen tillbaka till, vad blir det, den sjätte delen av The Last of Us där jag spelar. Här står mina ladies och tittar. Ja, vi håller ju fortfarande på att ta oss ur den här byggnaden med massa clickers och runners. Dessa mentala, konstiga mutanter. Det är väl mutanter, vad ska vi kalla dem? Ja, vi kan väl resa oss upp. Det känns som att vi är ganska safe. För spelet följer en klassisk speldesign med att där finns mycket lådor eller skrivbord ute, då där kan man förvänta sig. Plockar du upp allting på en gång? Okej, det var rätt soft. Jag är lite förkyld, det är ont i halsen. Jag är febrig fortfarande när jag spelar in det här. Så jag säger väl så här att okej, håll inne triangel, då plockar man upp allt i en hög. Bra. Nej, jag springer rakt fram här först. Pills. Nu ska vi kolla en grej här. Kolla, jag har 20 pills. Listen, increase the radius of listen mode. Den kan vara bra. Jag funderar om jag ska först spara upp till 50 för att få maximum health. Och den ökar, för jag tror att det kan vara jävligt användbart. Listen mode är också rätt bra där. Ja, vi får se hur mycket vi hittar. Den jävla tegelstenen skiter vi. Look at his sleeve. Firefly. Yep. These guys aren't doing well in or out of the city. Let's hope there's someone alive to meet us at the drop off. It's gonna be fun. Kolla, en molotov. Fick vi äntligen en molotov. Ja. Use molotov to kill multiple enemies at once. A burning enemy can even set fire to others. Arc throw the molotov with L to hit enemy's behind cover. Be careful with your supplies. Molotov requires the same ingredients as kids. Sådär ja. Om vi kollar här så ser vi ju att nej, jo, det är rätt. Så har vi ju fullt rags och alkohol så att om vi kommer i kontakt med mer sådana, då ska vi börja göra mer health kits och så vidare. Chivs har vi ju, de använder helt olika grejer. Okej, det fanns ingenting här att plocka upp. Nej, eller? Nej, jag vill inte missa något. Ja, de gick ju vidare i alla fall. Då kommer troligtvis ett ställe. Jag kan bara kolla att han inte har någon, Johan hade något skit på sig. Firefly map. Karta är alltid intressant att titta på. Zoom in X. Meet up with second Firefly team at Capitol Building. Det är precis dit vi ska. Girl 5'3", 14 years old, red hair. Det är ju henne vi går omkring med. They're from the quarantine zone. See? They're not our guys. Okej. Anta att vi ska upp här någonstans då. Nej, vi ska under här. Jag misstänker som sagt efter... Over there, see him. Shit. Oh, jag kan inte... Almost out. Okay, Joel, you take point. I'll watch the rear. Ellie, no matter what, you stay right on his heels. Sure. Or stay sharp. Det är nu tanken att man ska använda molotov. Clickers can still hear you when you are crouched. Push L lightly to move more quietly. If you're heard, stop and wait until it's safe to move. Okay. Full. And för att kunna döda en sån där behövde man någon shiv. Så vi kollar här. Hurry, Joel. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Nu ska vi försöka göra det här bra. Hur kan jag... Vänta. Ja.
vi har ju en runner här till vänster. Oj, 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 oj. Dog jag? Nu dog jag! Jävla runner såg mig, jävla pruttigt. Okej, oj. Full. Okej, där borta vet vi att vi måste smyga oss på. Vi kollar runt här. Honom kan vi inte göra någonting åt. Då måste man ha den här kiven, den har jag inte fixat ännu. Tyst, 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 Adam, tyst. Lady. Vi är alla tre här nu. Okej. Okay. Hör nu, han klickar. Lite som i The Grudge. Nej. Ja, med ännu mer grejer. Node to Derek. Skiter. Ah, vänta, vänta, Derek. Derek at the bookstore is letting us use his safe when you close tonight. Put my stuff in there. 34778. Okej. Okay. När vi är i the bookstore. Det var någonting här till höger. Var det fullt? Ja, full och någon snackbar. Kolla lite snabbt. Honom. Hör vi där. Kommer du hit nu eller? För det var liksom. Jag sköt honom. Det hände inte så mycket förut heller när jag dog. Så vi avvaktar där. Nu ser vi ju två där i alla fall. Sitter still. Ja. Men va? Jag satt helt still. Det där är ju så brutalt dåligt. Jag sitter helt still. Han ska ju bara kunna höra ljud. Vad är det som låter? Ja, ja. Stealth-killar vi honom. Ja, det var väl inte... Så. Ska vi plocka upp de här grejerna igen. Låter som det är kaos. Det är kaos. Oj, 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 vänta. Penis. Ändå. Det här går inte bra. Det här kommer bli game over igen. Jag är så dålig på såna här smyga grejer. Okej, jag vet ju vet vägen här. Vi kan ta den, vi kan plocka upp den utan problem. Wow, wow, really?
smyger vi upp. Stryper ner honom. Allting dött. Vi smyger in i det här placet. Det är fullt. Vi ska plocka upp de där grejerna där. Nu måste jag hosta. Det gör man ibland när man är lite sjuk. Okej, okay. Nu ska vi se. Nu ska vi ta allt det här. Plocka upp noten. Då tar vi... Så. Nu sitter vi tight så att den får gå. Hej då. Hej då. Nej, till vänster ser det ut att vara en runner. Och där hade vi en clicker. Och den där borta en clicker. Okej, han till vänster här. Om han är en... Nej, där borta har vi en runner. Ser honom här. Ser ni honom? Han står här. Han stod precis. Okej, det där såg ut att man klickar. Akta glaset, de hukar sig i glaset. Det är två, vet vi om i alla fall. Två clickers, en där borta och en här. Men när jag hördes då kom det ju fyra stycken. Så... Jag hoppas alla de här är clickers nu. Där ser det ut att vara en runner. Där hade vi en clicker i alla fall. Det såg vi på anplytet. Wow, wow. Här har vi en tredje. Kom igen nu. Gå, flytta på dig. Flytta på dig. De här jävla clickers är inte roliga att göra med. Jag kan se att det är en flaska. Leta efter något blinkande loot-aktigt bara här. Ingen loot här i det här storen. Vad fan har vi? Fuck, de såg mig. Säg inte ett smack. Fucking Christ! Det här är så surt! Åh, vad tråkigt det är när det blir så här. Att de är så svårdödade. Okej, okay. Släcker vi den där på en gång. Nu vet vi vad som väntar. Stryper vi ner honom.
Ja, nu får ni se det här igen. Jävla big fucking epic fail. Jag gillar inte clickers, det kan jag ju säga på en gång. Clickers är my arch enemy i det här spelet. Dumma, sen ska vi öppna den här lådan. Jag vill ju veta vart var det bookstore eller vad hette det? Bookstore. Det är den jag är ute efter. Och det bok. Bookstore, det var den vi letade efter. Vi har ju det står to the. Nej men. Vad är det här? Yes! Ingen annan kom. Det är ett bra tecken. Okej, jag vill ju hela vägen ner och ta den där jävla den där nere, men... Nu när jag vet att om jag kan smyga mig på dem och börja sopa på... Ska vi se... Det var en... Flaska... Flaska... Det där gick inte alls bra. Jag är inte bra på de här smyga grejerna. Jag är inte det. Jag är absolut inte bra. Får lov att säga. Han såg mig på något sätt. Eller så. Han är blind. Men han hörde mig. Som här. Det jag ska göra nu är... inte riktigt så, men... Ja, oh, men just det med Lino gick bak mot sönder och dog jag. Det är lika bra att jag dör igen. Shit alltså! Och sen... Oj. Så. Nej, det gick inte heller. Okej. Varför var jag så lyckosam inne där? Jag förstår inte. Det här förstår. Det här är inget bra avsnitt än så länge. Vi kan göra en sån kan vi göra. Vi måste... distrahera folket mycket... Eller folket, vi måste distrahera dem. Vi måste börja använda tegelstenar och... annat sånt där krimskrams. Det är det vi måste göra. För vi är... jag tror att det var The Book står där borta. Då plockar vi upp det där. Så att vi kommer ihåg... Men, ja, ammo. Så. Jag har ju lite skott i alla fall. Men han skjuter ju som en kråka. Okej, nu ska vi se.
Fick jag ingen eller? Det står 5 där. Ja, nu börjar de brinna. Åh, vad skönt. För fan, varför gjorde jag inte så på en gång? Men det var en som överlevde tyvärr. Det var ju mindre bra. Okej, nu ska vi se. Det var någon flaska här. Inte den var full. Där. Det är en kvar, eller? Om det är en kvar, då kommer jag... Nej, vi gör så här på en gång. Vi createar en jävla kiv så vi kan... Så. För jag vet inte. Det kom en jävla massa. Jag ser inga andra rör sig. Bara han här. Eller den. Nu är jag helt prickstilla. Nu så. Så ja. Snyggt. Nu börjar de lysa till och med. Det tror jag är ett gott tecken här ett tag. Men vi ska hit. Jag tror att det här var... Bookstore. Det stod något sånt. Vi ska hitta ett safe här. Här är ju safet upplyst allt. Men vi ska... Bosta lite först. Okej, vi ska göra en sån här. Så. Som byter vi till den. Den är full, jag plockar upp den. För vi fick... Du, det där var nära. Jag lös på honom. Han stod där och snyftade. Ja, det var ju perfekt. Vi öppnar den här lådan först. Ja, ta den där då. 50 kugghjul. Ja, där var det. Ja, också plocka upp den. Soft. Schysst! Så jag misstänker att det kan vara någon... Lyssna lite. Förut det var ju en klicke kvar där. Ja. Och här inne var det ingenting. Nej, jag hittade ingenting här förra gången. Så jag tror att det är ungefär samma nivå. Fan, jag skulle börja mangla på med mitt jävla melivapen. Fan, nu skrek jag också jävligt. Ja, oh, skönt. Skönt att en checkpoint var här precis. Ja, nu ska vi plocka upp den här jävla tegelstenen. Så. Droppa en molotov. Jävla. Ja, ta upp en tegelsten så. Då borde vi typ vara ute här någonstans. Jag antar att det här var sista. Nu ska vi försöka hitta vägen ut. Och det ser ut att inte vara här. Den är full. Ah, där uppe. Jag är helt övertygad om att det var här. Så till slut så. All right, come on. De stod där, vänta. Då plockar vi ner stegen och så kommer vi upp.
smart gömt där. Jaha, jag går upp först då. Och sen du också, Ellie. Och sen följer jag efter. Så. Ja, det var ju tråkigt att jag sög. Hörde ni den där? Det lät konstigt. Okej, det kom utifrån mitt hem. Här sitter jag på helspänn och försöker lyssna efter ljud. Kolla att det inte var någonting här precis utanför som jag missade. Nej. Eller? Ja, nej, det var ingenting. Hum. Nu glömde jag som vanligt starta min jävla timer. Nu ska vi kolla om vi gör så där. Jag tror att det är bäst att jag rundar av det här. Egentligen. För nu lär det säkert gå en bit och sen lär det bli en till sån här grej eller story. Och jag känner att 26 minuter någonting tror jag var uppe är lagom. Så jag säger så här. Tack för att ni tittade och sen får ni ju skriva hur jävla dålig jag var i det här avsnittet. För det här var riktigt dåligt, det får hålla jag med om. Men nu molotovs, använda flaskor och tegelstenar och allt annat skit. Måste använda allting, det är det som är grejen i det här spelet. Än som vanligt, tack för att ni tittade och game on!